Hallo Brüsch. Hallo Brüsch. Ja, du. Alltså, jag ska lära mig. Alltså, vet ni vad, grabbar? Det är synd att ni inte ser stjärnorna, för att de är stenfina. Jag säger till er, jag filmar himlen nu, men man ser inte stjärnorna. It's an alien. Jag kan inte filma mig själv för jag är osminkad. Hallå, vet ni vad? Klockan är bara 12. Här finns inga ljus. Det här är stenmörkt.